Hej, det här är Liam. Hej, det här är Lina. Hej, det här var någon film. Hej, det här är någon film. Hej, vi är på väg ut på rast. Här klär vi på oss. Nu ska jag visa när jag klär på oss. Jag har tagit på mig min tröja. Nu har jag tagit på mig mina byxor! Jag börjar bli kallt ute så man måste ha byxor. Nej, nu klär jag på min jacka. Den är blå och fin. Nu tar jag på mig min mössa. Den passar min jacka. Det här är Liam, Lina, Filmen.